Antalet hästar i landet uppgår snart till cirka 400 000, varav många finns här i vårt län. Det är en ökning med cirka 20% sett över de senaste 10 åren. Och i takt med att antalet rid- och travhästar har ökat har även antalet hästar som övergivits eller vanvårdats ökat. Sedan 1993 finns den frivilliga och rikstäckande organisationen Svenska Hästars Värn, vars syfte är att värna om hästens rätt till foder, omvårdnad och stimulans. Om man tittar på de hästarna som kommer till föreningen så är ungefär mellan 10 och 20 varje år. Så vi har i snitt då 10-15 hästar som står i akuthem och rehabiliteras hela tiden. Västmanland är ju inte det länet som toppar om man säger omhändertagande listorna. Det är det inte, men det omhändertas ju regelbundet hästar i Västmanland gör det. SOV samarbetar med bland annat länsstyrelserna i landet. De får också in tips från allmänheten om missförhållanden som de hänvisar antingen till länsstyrelserna eller polisen. Och 13-åriga SOV Elektro är en av dessa hästar. Sen 1,5 år tillbaka har Anke Pettersson i Kolbäck varit hans fodervärd. Sina första 9 år så levde han fri ihop med 19 andra hästar, helt ohanterad. Tills SOV då fick reda på att de fanns, att de inte fick tillräckligt med foder eller vatten, hade ingenstans att bo på natten då, utan de var ju ute dygnet runt i ur och skur. Elektro hamnade först på ett akuthem för rehabilitering och vidare hos en skötare som tog sig an honom och byggde upp honom både fysiskt och psykiskt. Men trots att han idag mår bra och har återfått livsglädjen finns spåren kvar. Han är väldigt vaksam, rädd för nya saker, väldigt försiktig i sitt umgänge med människor till en början innan han känner igen eller vet vilka det är då. Det är det som jag kan se. Och vad är det tecken på tror du? Ja, att han har blivit illa behandlad, inte har fått mat tillräckligt. Han är väldigt förtjust i mat. SOV gör noggranna undersökningar innan de placerar hästarna i foderhem och följer även upp de samma. De kommer och hälsar på, kollar upp stall, kollar upp mig, kollar hagar. De vill gärna kanske höra om någon hovslagare eller veterinär, vad man har för poäng där så att säga. Och de gör kreditupplysningar så att de vet att man har ekonomiskt bra och kan ta hand om hästen ordentligt då. Vi är alltid tillgängliga för frågor och så för fodervärdarna, så att vi blir ju som en backup till dem när de har några frågor eller funderingar. Och sen så får alla fodervärdar minst ett besök om året. I samband med Göteborgs Horse Show den gångna helgen startade SOV en insamling till ett räddningscenter där utsatta hästar kan rehabiliteras. En insamling som kommer att pågå under hela året. Vi har ju sett att det har varit ett ökande antal omhändertagande varje år här, och vi har ju också fått ökat förfrågningar på att ta emot hästar som polisen helt enkelt inte lyckas sälja. Och just nu så jobbar ju föreningen mot att hitta ett eget räddningshäll där vi har möjlighet att ta emot hästarna och istället för att ha dem utplacerade över hela landet som vi har dem idag. Så det är vårt nästa mål, så det jobbar vi stenhårt för nu. Vad var det som gjorde att du fastnade just för Elektro då? Ja, det är hans huvud, hans ögon, och det sa bara klick, kanske man kan säga då. Men jag blev jätteförtjust i hästen och hela hans utstrålning. Och vad säger du Elektro då? Hur är det att bo hos Anke? Naturskyddsföreningen har aldrig varit större. Föreningen slår rekord med 221 000 medlemmar, en ökning med 9% från föregående år. Så nu öppnar föreningen nya regionala kanslier på 10 olika platser i landet. Regionalkansliet för Västmanland och Örebros län kommer att öppna i Örebro. Medlemsökningen är ett tydligt tecken på att allt fler vill engagera sig i de frågor som vi står för. Så det är fantastiskt att vi nu kan starta våra regionala kanslier i ordentlig medvind, säger Johanna Sandahl, Naturskyddsföreningens ordförande. De regionala kanslierna är ett samarbete där ett eller flera länsförbund driver ett gemensamt kansli för att ge en bättre service, utbildning och för att samordna föreningarna i det regionala natur- och miljövårdsarbetet. Eleverna i årskurs 8 från Kung Karls skola i Kungsör kommer vecka 13 tillsammans med 11 000 andra svenska elever från sammanlagt 370 skolor att delta i den internationella undersökningen TIMSS.
Studien som görs vart fjärde år och i 60 länder mäter och jämför elevernas kunskap i ämnena matematik, biologi, kemi och fysik. Och det är femte gången som Sverige deltar. Testet som genomförs under en förmiddag består av två prov. Ett inom matematik och ett inom de naturorienterade ämnena. Förutom testerna görs även en enkät med frågor om bland annat elevens bakgrund, sitt lärande samt engagemang och motivation i ämnena. Även lärarna och skolornas rektorer får besvara enkätfrågor.